både Madeleine och Martin har ju varit inne väldigt mycket på att Primus binder ju ihop två stycken vetenskapliga fält eller kunskapsområden om man så vill då, nämligen produktionsteknik eller teknik och arbetsintegrerat lärande. Det är ju i sig ganska unikt, det är ett relativt obeforskat område och det kan man ju tycka att det är ju lite märkligt, för att å ena sidan har vi kraftfull utveckling och forskning kring teknik, å andra sidan så har vi en människa som ska kunna förstå och hantera och sätta sig in i teknik då. Så det borde ju inte vara så väldigt unikt, men någonstans så känns det som att det är det lite grann. Så egentligen min första fråga till er är, tycker ni att vi har tillräckligt mycket mänskligt perspektiv i den tekniska utvecklingen, eller sätter vi för mycket tilltro till tekniken i sig? Är det någon som känner för att hoppa på den här frågan? Vi kanske ska börja med att testa mikrofonen också, att de är på så att ni hörs. Alltså det här med teknik då. Vi får se om den fungerar. Jo, jag lyckades. Nu provar jag först, då får jag prata först då, ja, antar jag. Absolut, Anna, varsågod. Jag kommer då från Volvo Personvagnar där vi i mångt och mycket lever på att vi åtminstone säger oss ha en mänsklig aspekt på tekniken. Hela vårt företag är byggt på design around you. Vi säljer våra bilar med Care by Volvo och alla såna här saker. Så någonstans så känns det som att det finns ett väldigt gott tänk åtminstone kring tekniken och produkten hos oss. Men när det väl kommer till kritan och vi väl står där med organisationen och lärandet, den lärande organisationen, så får jag väl säga att det finns mycket mer att göra där. Vilka utmaningar stöter man på där då? Just i den delen? Framförallt så ser jag ju hela den här digitala utvecklingen inom produktion. Där vi har ju varit igenom då, vad betyder smarta fabriker, vad betyder digital industri för oss? Och vi gör mängder av olika saker och så kommer vi fram till att det finns två saker som är de stora utmaningarna. Och det är hur vi ska hantera dessa enorma mängder av data på ett smart sätt. Och den andra är hur får vi upp kompetensen så att vi kan ha en gemensam målbild på något sätt kring vart vi ska. För det här är, det räcker inte med att de som ska utveckla tekniken åt oss kan det, utan det behövs ju på alla chefsnivåer en kompetens kring detta för att kunna ens beställa jobben och fråga efter rätt saker när man väl då har delat ut uppdragen till sina medarbetare. Man vet inte riktigt vad man ska fråga efter helt enkelt. Jag tänkte vi ska komma tillbaka till det här med vad ni ser som utmaningar, men är det någon som känner för att kommentera det här med människa, teknik och tilltro till tekniken? Så verkar det som att du får hålla en ganska nära. Det är två saker som ska lyfta grönt för att det ska funka. Ja, det ser man. Det här är klassiskt. Man ska inte normalt sett när det här händer så har man ju först presenterat att man kommer från teknikföretagen, sagt att man är ingenjör och bla, och så får man inte igång mikrofonen. Men jag tänkte jag kan hänga på det Anna sa egentligen bara. Vi representerar ju ungefär 3900 medlemmar och alla säger ju precis det Anna sa. Och jag tror att man kanske, när du skickar den här frågan, inte jag, herregud, ja, till viss del kanske man har fokuserat ganska mycket på teknik och maskinerna inom industrin, vilket är på många sätt en felaktig bild. Men i och med den strukturomvandling vi står för nu med digitaliseringen, med att det går väldigt snabbt, tycker jag att vi ser ett jättestort skifte där man har börjat prata om människan och människan, maskin och medarbetare på ett helt annat sätt än vad man har gjort tidigare. Det tycker jag är en ganska stor skillnad. Men så tror jag att precis den frågan som du ställer också är en
den missuppfattningen är en del av industrins imageutmaning. Att man tror att det handlar om teknik och maskiner. Där det handlar väldigt mycket om samarbete, medarbetarskapet, ledarskapet. Så ja, det var en väldigt intressant fråga, tycker jag. Någon mer som känner för att kommentera just den? Har du tyckt in den nu? Alla, allt lyser grönt. Nu lyste båda grönt. Jag ser lite dubbelt på den här frågan. Därför att dels representerar jag då ett forskningsinstitut. Och en av de saker som vi hela tiden får höra liksom, är att vi måste få ut resultaten. Vi måste få ut resultaten. Och det är jättesvårt. Det var en forskningschef på ett stålbolag i Sverige som sa till mig för några år sedan att Göran, jag tror inte vi behöver forska någon mer. Vi har resultat på hyllan för 4 års implementeringsarbete. Och det skulle lyfta oss framåt, definitivt. Så att det här med arbetsintegrerat lärande, det är någonting som jag tror även skulle kunna vara till nytta för oss i forskningsvärlden när det gäller att få ut resultaten. Att hitta arbetssätt så att det kanske sker löpande medan vi genomför projekten. Sen finns det en annan dimension, och det är den gamle farbron Göran Karlsson då, som jag var chef för råjärnstillverkningen hos SSAB uppe i Luleå under några år. Och en sak var definitivt klar. Digitalisering. Det var ingenting som inte intresserade våra medarbetare. Så de ville bara ha mer. Och de lärde sig. Och det jag bär med mig från den tiden det är, hur kan vi göra det här ännu mer effektivt? Hur kan vi göra lärandet effektivare? Så att det finns väldigt mycket i det här. Och jag tycker det känns väldigt spännande just att i den här miljön joina ihop eller gjuta ihop teknik och lärande. För det är viktigt. Det låter lite grann som att det finns en begynnande insikt och att det kanske lite grann handlar om kniven på strupen här också. Jag tänkte om vi lämnar den där tekniklärande, mer filosofiska frågan och går över lite grann till vad ni från era olika håll, vad ser ni? Om ni liksom får en minut var och lite grann snabbt på en minut ungefär beskriva vad är utmaningen utifrån era perspektiv i just det här området då, teknik, lärande, kompetensförsörjning som då Primus kretsar kring då. Anders, ska du börja? Mitt perspektiv på det här är ju att vi i Västra Götaland har en väldigt omfattande industri som är globalt verksam och konkurrensutsatt. Det handlar ju väldigt mycket om att den industrin ska klara sig i framtiden också. Och hur kan vi i Västsverige, vi som har ansvar för de frågorna som samhällsrepresentanter och befintlig industri, hur kan vi arbeta för att vi ska klara den utmaningen? Vi har tittat lite grann på det där i Västra Götalandsregionen i ett antal rapporter där, som egentligen handlar då om hur vi ska å ena sidan möta ett ganska stor kompetensbrist i framtiden. Vi gjorde en stor utredning som pekar mot 2025 som säger att inom områden som ingenjörsvetenskap, hälsa och pedagogik så kommer vi att sakna 10 000-tals personer. Och om man då kombinerar den med de här stora digitaliseringsutmaningarna så får man ganska intressanta resultat som handlar om hur man kan förändra utbildning för att liksom dels överbrygga de där gapen men också för att förändra industrier som kanske står inför att tappa i konkurrenskraft. Så att genom att anpassa våra studier utav framtida kompetensbehov och marknader och liknande för vårt näringsliv till de här stora teknikskiftena så tror jag att vi kan göra analyser som vi tillsammans med högskolor, lärosäten, YH kan leda till nya intressanta och viktiga utbildningar. Så där har vi ett viktigt perspektiv på vad vi som samhällsrepresentanter kan göra för att möta framtiden. Blir det svårare och svårare att göra de här analyserna för teknikutvecklingen går ju väldigt snabbt? Ja, men det är ju svårt såklart. Men
Intresset för frågorna har ju ökat de sista 5-6 åren. Kompetensförsörjningsfrågan har kommit väldigt mycket i centrum. Och insikten om att vi kommer att sakna viktiga nyckelkompetenser om vi inte gör om vårt sätt att utbilda oss, den har ju sjunkit in. Så att jag upplever att både på utbudssidan och efterfrågesidan så ökar intresset för de här frågorna. Spännande. Ska du lämna vidare till Ulrika? Ja, jag tänker också på utifrån den internationella konkurrenskraften att alla företag och alla verksamheter är ju en lokal miljö. Och det var ju den som Martin inledde med. Vad är det som gör i vårt innovationssystem då i Västra Götaland men också på platsen Trollhättan? Vad är det som skapar förutsättningar för att det ska vara möjligt att jobba med spetsforskningen och den innovativa höjden så att säga? Och det vittnar ju historien om att det finns goda förutsättningar, men det är ju en viktig aspekt och en utmaning även framöver då att de förutsättningarna och den konkurrenskraften bibehålls eller ökar till och med då. Sen tänkte jag på det här med människa-maskininteraktion. Det är ju en annan aspekt av att hälften av jordens befolkning är fortfarande inte digitaliserade faktiskt, utan det är ju också en ganska stor spridning mellan de som är det och de som inte är det. Och det är ju en utmaning för oss samhällsaktörer att vi ska ju möta alla de, om man nu tänker utifrån ett kundperspektiv eller ett invånarperspektiv, att klara av det parallellt så att säga. Och det är en ekonomisk utmaning i det. Men drivkraften bakom det här kompetensförsörjningsgapet och kompetensbristen är ju väldigt mycket att det driver ju också teknikutvecklingen, för det är ett sätt att möta den utmaningen också. Som offentlig aktör, alltså förutsättningarna för att, eller rättare sagt möjligheten att skapa förutsättningar för spetsforskning till exempel. Hur ser du på det? Vad är liksom den största svårigheten? Ja, den största utmaningen är ju att vi har ett robust innovationssystem och att alla, både samhällsaktörerna, näringsliv och akademi och de aktörer som finns, att man har ett gemensamt fokus också så att man inte spretar för mycket i resursanvändningen. För det är ju 10 år framåt kanske vi pratar om här då, och det gäller ju att man allokerar resurser tillsammans så att alla delar i värdekedjan fungerar på ett bra sätt då. Och det är väl kanske förmågan att se den här bilden och ha den gemensamma analysen. Det kan ju vara en någonting att jobba lite grann kring, tänker jag. Frida, du var ju lite inne på det redan, men vill du utveckla lite hur du ser på utmaningarna framöver? Är den fortfarande igång? Ja. Vi håller såklart med det som inleddes med om kompetensförsörjningen. Det är det största, ett av de absolut största tillväxthindren för alla våra medlemmar. Både de stora företagen, men också framför allt de små och lite mindre, vilket egentligen är basen av industrisektorn. Det är en stor utmaning. Men om vi inte bara ska upprepa det, så tycker jag att någonting som har blivit en utmaning egentligen senaste åren är ju kompetensutveckling av de redan anställda. Vi var inne på det innan, men innan pratade vi nästan hela tiden om rekryteringen. Hur ska vi få fler att söka? Det är fortfarande viktigt, absolut. Och hur ingenjörsutbildningar, men nu pratar vi helt plötsligt om kompetensutveckling och om en annan målgrupp, om de som har en högre akademisk utbildning. Tidigare var vi ganska mycket på yrkessidan när vi diskuterade de delarna. Nu pratar vi om ett livslångt lärande som på något sätt gäller alla, och där har vi en utmaning i att det utbildningssystemet vi har är ju byggt för att man går i skolan när man är ung, man går i skolan väldigt länge, man lär sig väldigt mycket, det är ganska frikopplat från arbetslivet, och sen ska man jobba resten av livet. Om det inte ser ut så i framtiden ställer det ju väldigt höga krav på en ganska snabb förändring. Och en del företag är ju jätteduktiga på att hantera det här över internt. Volvo är ett sådant exempel. GKN som finns här är ett sådant exempel. Men för majoriteten av våra medlemmar så måste det vara det offentliga utbildningssystemet som kan leverera det här. För de kan aldrig betala det här själva. Och det är en utmaning som känns, som vi upplever, blir väldigt akut. Helt plötsligt. Men handlar det bara om pengar så att säga? Nej, det skulle jag inte säga att det är. Det handlar mer om hur man kan... Det handlar om många saker, men en sak är till exempel hur man tillgodogör sig, alltså utbildning, vilket utbud av kortare kurser som finns, till exempel på högskolan. Det kan vara så enkla saker som att många utbildningar går heltid, dagtid. Det är väldigt svårt om man har en anställning att läsa en sådan utbildning. Man kanske behöver vara väldigt mycket mer flexibel.
Vi vet att vi har ett av våra medlemsföretag, ja, jag kan säga vem det är, inte vad. Men IBM, de utbildar ju sina medlemmar nu bara digitalt, och då tar de utbildningar från MIT. För att de finns ju ändå digitalt. Och där tror jag att det är viktigt att våra universitet kan leverera det också. För dem. Det handlar inte om att MIT är bättre, det är att det var tillgängligt på ett gott sätt. Så därför är ett sånt här samarbete också jättespännande. Ja. Ska vi göra? Vad säger du? Härligt. Ja. Om man sticker ut hakan. Jag tror inte på kompetensbrist. Jag tror vi kommer fortsätta vara jäkligt duktiga svenskar som kommer att fortsätta att lära sig saker och ting. Det har vi alltid gjort. Det kommer vi göra idag. Eller det gör vi idag. Det kommer vi göra imorgon också. Det som oroar mig, det är att vi växer så fort så vi får inte tag i antalet, det rätta antalet. Det som oroar mig, det är, får vi tag i tillräckligt mycket forskare till Sverige, till RISE, till universitet och högskolor, så att vi kan hålla uppe spetskompetensen ordentligt, åtminstone i de viktiga områdena. Men jag är inte ett dugg orolig för att svensken skulle vara, så att säga, lite lat och inte vilja lära sig saker. Min tid på SSAB när jag höll på med produktion lärde mig att alla medarbetare var enormt intresserade av att lära sig saker. Och då kan man fundera på hur kan vi boostra det intresset? Hur kan vi få att man faktiskt tycker att det här är jäkligt kul, det här vill jag göra. Här vill jag lära mig saker och ting. För då får vi ju någonstans en höjning av kompetens. Och det går lite fortare. Och det är just hastigheten som jag tror är viktig. Men att vi skulle vara, som jag känner ibland, dåliga på att vilja lära oss saker, det håller jag inte alls med. Det har vi alltid varit duktiga på. Det ska vi säga, det kommer vi att fortsätta vara duktiga på. Det låter betryggande. Ja, jag tror att vi vill lära oss, men våra system både hos företagen och i den offentliga delen stödjer ju kanske inte, ger inte tid över, ger inte credit för detta. Jag hade liksom noterat här lite grann att utbildning, vi pratar kurser, vi pratar flytta dig till ett klassrum. Väldigt ofta fortfarande när vi pratar utbildning och att vi ska ha högre kompetens. Jag skulle vilja att vi hittar en annan inriktning så att vi faktiskt kan lära oss medan vi är på arbetsplatsen, och att det räknas som att du har lärt dig någonting. Inte bara, oj då, det blev så. Och att man hittar en form för... jag tror inte att jag skulle kunna beställa en utbildning som jag skulle vilja ge till de allra flesta inom produktion på Volvo Cars idag. För jag vet inte exakt vilken kompetensnivå man behöver. Jag skulle behöva ha ett arbetssätt för att hitta rätt i den här snabba teknikutvecklingen. Och vad är det man behöver ha om man bara ska vara beställare? Jag behöver ha beställarkompetensen för att klara att beställa en ny teknik eller ny utveckling eller en digital fabrik eller vad det nu är. Jag behöver hitta andra sätt, och jag behöver hitta kanske ett agilt arbetssätt kring utbildning. Det hoppas jag lite grann att det var de tankarna jag får när jag har försökt tränga in i vad Primus står för. Och det är det jag hoppas att det man ska komma fram till här. Ett lite mer flexibelt synsätt på vad som är lärande då, helt enkelt. Ja, och ett flexibelt och agilt sätt att komma fram till vad det är, så att säga, vad målbilden är, vad man ska kunna. Maria, för att komma in här, jag tycker det är väldigt bra att vi har kommit in på det här med lärande i organisationer, därför att det är ju en flaskhals och ganska besvärligt att få till. Det är svårt i högkonjunkturer, för vi är alla väldigt upptagna. Och i lågkonjunkturer så drar jag mig ett minnes hur det var här i Trollhättan när vi hade konkursen på Saab, men också perioden innan där, 2008-2009.
då kämpade man ju för att man skulle få använda den här tiden när arbetskraften inte var upptagen med produktion för att kanske en eller två dagar få kompetenshöja sig. Och det hade vi ju inte lätt i Sverige, kan man säga. Det var mycket lättare i andra länder. Och jag tycker att vi idag ska fundera lite grann på framtiden där. Det är kanske några år vi har på oss för att utveckla de där systemen. Är det liksom det här med kompetenscheckar? Hur ska lärandet gå till under de förhållandena? Jag tror precis som du att vi behöver få ut lärarna och lärandet på arbetsplatserna. Det är ju på ett sätt, det är ju också AIL, fast det är ju då att istället för att man skickar ut en elev så kommer lärarna ut på arbetsplatserna. Så att det kanske är någonting som man just i den här ändå ganska hanterliga miljön på Högskolan Väst skulle kunna fundera på i framtiden tillsammans med era partners bland små och medelstora företag till exempel. Mm. Spännande. En sekund, jag ska bara bryta in. Jag tycker det är jätteklokt det du säger. Och det är ju faktiskt aviserats en utredning om korttidsarbete nu ifrån regeringen med en särskild utredare tillsatt som kommer titta precis på det. Så honom ska ni försöka bjuda in hit. För det är precis det som du är inne på. Men kanske till och med lite ännu kortare tidsperspektiv, att vi inte ens har några år på oss. Utan, så det var bara en... Tiden är ju en springande faktor, ja. Och jag tänkte på det här med Primus. Vi har ju väldigt höga ambitioner. Alltså att vi ska konkurrensstärka svensk industri. Det är ju hög svansföring och väldigt mycket görs ju redan. Men vad ser ni lite specifikt nu, ni som har kunnat läsa in lite grann på Primus? Göran till exempel är ju väldigt insatt redan. Men vad specifikt tror ni att en sån satsning som Primus skulle kunna bidra med i det arbetet? Är någon som känner för att börja? Anders, du hade huggtag i den där. Nej, men vi arbetar tillsammans med Högskolan Väst och PTC väldigt mycket för att det är ett sätt att kunna samarbeta med företagen. Västra Götalandsregionen, likhet med andra offentliga aktörer, kan ju inte satsa på enskilda bolag, utan det behöver vara en samarbetsmiljö. Och i den här akademiska miljön har man ju öppnat upp mot samverkan med näringslivet. Så det är det vi hoppas ska utvecklas ytterligare med Primus. Det är vårt mål, kan man säga, att väldigt, ska säga, företag som ligger långt fram tekniskt ska komma in och i sin tur ska ta med sig sina underleverantörer, så att den här teknikspridningen äger rum på ett organiskt sätt. Det är målet. Mm. Göran, du stod i tur där. Ja, frågan är vad som är hönan och ägget lite grann. Men vi måste se till att forskningsledningen inom Primus har hög internationell standard. Vi måste se till att samverkan med industrin blir riktigt bra, så att de projekt vi startar verkligen har en ordentlig industriförankring. Och det bästa sättet att få till det, det brukar vara att se till att industrin betalar, för då är man verkligen intresserad. Och sen kommer nästa oerhört viktiga grej, och där är vi väl möjligen lite grann i början då, och det är att se till att vi levererar. Att vi levererar resultat som faktiskt är efterfrågade och som har hög kvalitet i sig. Och det vi måste se till att det vi har sagt, det ska vi göra. Jag tror det finns en viktig sak för er som jobbar i det här dagligen, och det ser till att vi håller oss till en fåra och jobbar riktigt bra där och inte börjar bli för spretiga därför vi tycker att ja, men det där vore kul och det där vore roligt, utan hålla oss till de här sakerna som vi har sagt. Det är några ord på vägen för, som jag tror är viktiga för att lyckas i det. Ja, precis. Jag tänkte komma in på det. Vad är avgörande för att vi ska lyckas? Vad är framgångsfaktorerna? Vad säger du, Ulrika, från stadens sida? Hur skulle ni bedöma det? Nej, men jag tror att vi har varit inne på det flera stycken redan. Och jag tror också att det handlar mycket om att skapa möjligheter för att vara först. Eller att man håller internationell höjd. Då, men att de lokala förutsättningarna finns. Och där är ju att snabbt identifiera i så fall behov eller om det är brister
i systemet, innovationssystemet som jag säger lite slarvigt, men det handlar ju väldigt mycket om den här samverkans agendan eller samverkansplattformen egentligen. Och vi pratar om det offentliga utbildningssystemet och där vi kan ju bidra på många sätt då. Men jag tror att det handlar mycket om att också synliggöra resultat. Det med implementering, det vet ni, det finns otroligt mycket och många är väldigt på när det, man är på väg att ta fram nya utvecklingsprocesser eller så. Men sen ska det ju in i ett genomförande och kommunakademin nämnde så här tidigare. Vi är ju i en sån fas där nu i det projektet. Men det är ju jätteviktigt att man kommer dit och att man synliggör och firar lite framgångar där under resans gång. Det tror jag är jätteviktigt. För det är ju nya arbetssätt det handlar om. Det är också till viss del beteendeförändringar. För väldigt mycket av det vi pratar om produkter idag, det är ju mer definierat som behov eller tjänster. Man nu tar bilar och mobilitet, det är ju en tjänst som ska levereras att ta sig från punkt A till punkt B. Eller det är ju ett helt annat, och det pratar vi i Smart Cities till exempel. Då. Det, finns ju, det är ju ett helt annat sätt att titta på samhällsutvecklingen också. Mm. Mm. Jag tänker om vi står här med om 5 år och tänker att vi skulle vilja att någonting har hänt eller att flera saker har hänt. Är det någonting särskilt man skulle kunna peka på då? Anna, från industrin till exempel då, som du representerar. Vad ska ha hänt för att du ska känna dig lite nöjd? Jag hoppas ju att man ska ha skapat ett märkbart skifte i riktningen mot den digitala kompetensen och kulturförändringen som behövs för att lyfta alla egentligen då. Det hoppas jag. När du säger kulturförändring, vad ja, det vi har pratat om med utbildningssystem och betraktandet av utbildningssystem och egentligen inte minst sättet vi ser på produktion överhuvudtaget, att det har ju inte alltid varit så populärt och kanske inte är så bland våra ungdomar, att man kanske genom att göra vissa förändringar här kanske kan få en viss statushöjning av hela området. Det är mycket att önska, men blir en slags bonuseffekt på något sätt då. Mm. Ja. Mm. Ja, vad tänker du göra? Vad ska ha hänt om 5 år? Jag hoppas att vi har uppfyllt det som är ert nationella uppdrag och att vi har gjort det riktigt riktigt bra så att vi är väl omnämnda för väldigt duktigt arbetsintegrerat lärande. Teknikutveckling, forskning runt de här två och kanske just det att vi har faktiskt slagit ihop de här. Vi har fått en korsväg som har mötts och som har gett framgång. Någon mer som vill sia lite om framtiden? Ja, det vet jag inte. Men det har sagts mycket kloka saker. Men jag tänker också att om jag får tänka rent vi som driver liksom näringspolitik dagligdags tycker att det här är, jag hoppas att det här har blivit en modell för hur man vill jobba med utbildning. Vi tycker att Högskolan Väst är ett bra exempel idag, men att det blir en modell som man kan sprida också, både vad gäller samverkan. Vi tjatar om det hela tiden och vi får ofta höra, men vad betyder det då? Vad är samverkan? Och det kommer både från akademin och från våra medlemmar också. Här tycker man hitta konkreta sätt att göra det på, att man kan peka på, ja men så här har man gjort, de här stegen finns. Så det hoppas jag att det fler kommer ta efter. Vi måste dela med oss av våra moderna och framgångsrika modell då, helt enkelt. Ja. Ja, jag tänkte avslutningsvis, ni som är kloka personer, skulle ni kunna göra något medskick till de som nu då jobbar mer dagligdags och är mer dagligdags involverade i Primus? Vad skulle det kunna då vara? Anders, du får börja. Jag vill egentligen ta fasta på någonting som Göran sa. Det här med att släppa in företagen ordentligt. Att låta företagen vara drivande i någon bemärkelse. Men med det sagt så lyfter ju Martin också någonting här om liksom akademisk frihet och den frågeställningen. Men min erfarenhet är att man kan hantera de där frågorna. Man liksom möts i ett gemensamt intresse av att nå någonting som faktiskt är från början ganska okänt men ligger i framtiden.
Så att jag tror att det går att kombinera de två sakerna. Det är ju väldigt viktigt för oss att Högskolan Väst har sin frihet att agera inom det akademiska systemet och att där nå excellens, så att säga, va? Men samtidigt så tror jag att det är så jätteviktigt att unga människor får komma in i en akademisk miljö och möta liksom verkligheten ganska tidigt, och som AIL då är ett väldigt bra exempel på. Så att den här kombinationen tror jag faktiskt är möjlig att utveckla ännu mer. Ulrika, har du någonting att skicka med? Ja, som i alla förändringsprocesser så är det ju ganska smärtsamt. Och jag tror också det här med ledarskapet är ju en nyckel faktiskt. Att man orkar och har den uthålligheten. Och det kommer ju inte vara en spikrak väg framåt, utan man hela tiden har målet i sikte och att man inte ger upp där. Det är 10 år är ju en lång tid, men 5 år är också en lång tid. Och det är ju ett sätt att också på något vis motverka sårbarheten, för det bygger ofta på ett antal personer som driver, och att man klarar ut det, så att säga, att man bygger en organisation som orkar hålla i. Det är ett medel. Fira delsegrarna som du var inne på. Ja, absolut. Och fira under tiden. Ja. Frida, vad tror du? Om jag tänker att man funderar en gång till på hur man når dem, hur man får med de små och medelstora företagen, så man inte tappar bort dem. Det är mer utmanande i alla fall oftast. Så fundera lite extra kring det. Det skulle vara mitt medskick. 99% av företagen i Sverige är små. Min tanke går till arbetsprocesserna. Håll i arbetsprocesserna. De börjar bli riktigt bra. Sen måste de slipas hela tiden. Håll fokus. Sprid inte ut bara för att det kommer framgång. Så hoppa inte på för mycket. Håll fokus och håll i arbetsprocesserna. För de börjar bli riktigt, riktigt bra. Då blir det här god framgång. Ja, och jag tänkte att jag skulle försöka säga någonting om ha tålamod med oss i industrin. Vi är inte alltid så snabba och förstår inte alltid så snabbt som vi skulle vilja. Det kan löna sig att tjata lite på oss. Och lite grann så där att man överskattar gärna förändringen på kort sikt. Man vill att det ska hända väldigt fort. Men det är kanske det här som händer på längre sikt som är det viktiga. Men jag vet ju också att vi som har en business och driva på ofta med 100% av vår kapacitet har inte alltid tid att tänka så mycket på de här sakerna som vi skulle vilja. Så vi behöver ha hjälpen och vi behöver kanske bli påminda mer än en gång. Ett väldigt bra slutord tycker jag där, Anna. Stort tack ska ni ha för att ni vill vara med här och delge era tankar. Ni ska få en liten påse med er, ett tack. Varsågod. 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 Sådär, nu är det slut på den här delen av programmet. Tack för att ni lyssnade här inne. Vi har ju den fantastiska höjdpunkten kvar, nämligen själva avtalsskrivandet. Det ska däremot inte ske här inne, utan det ska ske ute i ljusgården. Så att jag skulle vilja be er att ni flyttar ut. Det finns ett glas bubbel serverat längst med långväggen där. Så att gå och förse er med ett glas, så kommer det så småningom alldeles strax att hända lite mer här. Tack så mycket.